Är vi live? Okej, bra. Vi sänder här idag med anledning av flytten av Realgymnasiet i Borås. Häng på. Det är alltså Textilmuseets gamla lokaler som vi nu ska ta över. Välkomna. Skolan ligger mitt i centrala Borås, bara ett stenkast från Stadsparken och Rescentrum. Nu är vi i entrén och ni undrar säkert hur går själva bygget. Så tänker vi fråga Per där borta. Jag tycker det går bra. Vi är i processen där vi slutför själva byggandet och inleder lite beläggningar såsom matta och behandla golv. 1300 kvadratmeter, 6 klassrum, kemisal och egna salar för hund, naturturism, sällskapsdjur och djurvård. Wow! Man går ju nästan vilse, va? Något som är väldigt lyxigt är att vi ska få ett större djurrum. Men Emily vet mer om det. Hej och välkomna till våra nya djurrumslokaler. Här kommer vi ha ett grupprum. Här kommer våra reptiler och våra fiskar bo så småningom. Nu går vi in till fåglarna. Så här kommer jag plats för 2 stycken voljärer. Får in lite fler arter. Här är ett rum som nästan är klart. Här ska våra däggdjur bo. I likhet med hur det ser ut här så kommer vi också ha 3 stora djurrum. Ett för däggdjur, ett för reptil och fisk och ett för fågel. Det ska finnas en labbsal här någonstans. Men vart är den? Nu står vi i det som kommer bli våra nya labbsal. Och här kommer de som läser NV hänga. Hundeleverna kommer äntligen få en egen avdelning med spa, trim, boxar. Alltså allt som behövs för deras utbildning. Ja, snart. Och ungefär så här kan hundavdelningen komma att se ut. Oh, man skulle ju vilja gå hund alltså. Här sitter jag i ett av våra kommande elevutrymmen. Men apropå elever, vad tycker de om flytten? Jättekul. Jättefräscha lokaler känns som att det kommer bli. Ser fram emot ett större djurrum. Och sen också att grupprum ska finnas fler av. Det var allt för den här gången. Fortsättning följer. Lovisa Sivelord, Spinneriet i Borås. Ja, lunch.